Varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt med Untold Stories. Mitt namn är Viktor. Idag så gästas jag av ingen mindre än mellan oss-gänget, Nicky och Smitty. Varmt välkomna. Kul att tack ha er här. Och kul att få vara här. Tack för senast. Tack själv. Det ligger på för senast. Ja. Nöjet är hos oss. Innan vi spelade in det här avsnittet så var jag och gästade mellan oss hemma hos Nicky i veckan här. Då. Så jag är glad att få chansen tillbaka att kunna få pick your brain och prata lite mer om er. Nicky och Smitty driver en podd som heter Mellan oss. Och har gjort det här ett ganska bra tag. Ni är inne på avsnitt typ 90 nu, eller hur? Det börjar närma er 100-strecket. Mm-hmm. Och jag tänker att yes. Ni har ju så mycket att prata om kring att podcasta, hur det är att driva podd och framförallt kanske vad det är som gör att ni fortsätter podda. Och det är väl på det temat jag tänker att dagens samtal kommer att handla om. Men jag har fått chans att träffa er. Men för de som inte känner er, vilka är ni? Det är en filosofisk fråga. Klart att det är. Ja, vilka är vi? Vi är, jag är Smitty. Och gud, vad säger man när man berättar om sig själv? Alltså vi är människor, vi är kvinnor, vi är 20-någonting. Ja. Men du undrar väl kanske lite mer detaljerat vilka, ja, men för vi, de som inte har koll på er så här, vilka är ni, hur gamla är ni, vad är det ni gör, vad är det för intressen och framförallt vad är det ni gör idag och vilka är det ni hjälper med det ni gör? Ja, jag är 26. Mm. Är vi det nu? Jag är 26 år och jag driver en podd med min bästa kompis och jag har en dotter som är 9 månader, så är föräldraledig, så det är väl sysselsättning nummer 1 just nu. Vid sidan av podden såklart. Det är väl det lilla, korta. Mm. Ja, alltså egentligen det enda som är relevant är att vi är bästisar. Ja. Vi är bästa kompisar som älskar att prata och så blev det en podd av det. Ja. Det är väl typ det. Ja. Men vem är du? Men vem är jag? Exakt. För att vi pratade innan om när vi är i samtal med någon annan. Då har vi lite svårt att liksom separera på bästisarna och individerna. Alltså vi morfar into en och så pratar vi så här. Vi är 26 år. Alltså fattar du? Det är därför när någon frågar är så här. Vem du har svårt är jag? Att koppla ifrån dig på smitten. Det kändes ganska mycket som dig själv när vi var hos dig senast. Men, det måste jag känna. Men det kändes som att du var dig själv när vi var hos dig senast. Ja, det är bra. Men det var ju för att hon pratar om dejtar och det gör ju inte jag, så att då står det för henne. Exakt. Nej, men vad heter det? Ja, jag är 26 år, jag jobbar som kontorsrotta inom IT, jag har en hund, jag bor med min bästis, den tredje bästa. Historien hör ju också att jag och Smitty gick i samma klass när vi var små, så det var så kul att springa in. Jag sprang in i både dig, Nicky, och Camelia, som också gick i min klass när jag var liten, gick i spelskolan. Och ja, men det var väl där jag fick idén någonstans, att vi måste ju sätta oss och snacka lite. Så alltså jag hade ingen aning om era relation. Jaha, men ni sågs. Alltså jag visste bara så här, Viktor och ni Smedshögskolan typ. Okej. Okay. Du visste inte att vi var mandem. Ingen, hade ingen aning. Så när vi alla var med varandra och ni började prata som att ni kände varandra, jag bara, alltså det är ju verkligen så här, ja, nästan 18 år senare liksom. Så sen ja, men sen när man gick på tvåan där och bara peta på någon, bara vad säger man? Man hade de här lopperna, fråga chans. Det var typ sen dess. Ja. Men ja. Alltså, men jag tänker mig, Nicky, du är väl den som har varit, som jag förstår det, mest drivande med podcasten. Det är väl du som sitter och skapar alla avsnitt här i efterhand. Så det är väl bland annat det som du sitter med också, eller hur? Alltså, jag skulle inte säga att jag är den som driver. Det är bådas, du vet, så jag måste... men jag klipper majoriteten av tiden och har nog alltid gjort det. Så... det har varit, det är huvudvärk. Så vi babblar. Och då finns det mycket att ta bort. Alltså så här, en andning här och typ så här, skitsnack där. En svordom, ett namn. Eller, en detalj. Helt ärligt, när vi svävar iväg. Och det är bara så här, när man lyssnar i efterhand. Jag fattar inte ens, vart börjar vi? Vart slutar vi? Vart är vi?
Och sånt där. Det är nästan som att vi drar iväg där inte andra kanske fattar vad vi snackar om. Förstår jag menar? Utan det är som att det bara är vi som chattar och så drar vi. Men jag kan ju känna att, alltså så här, som lyssnare, jag kan ju tycka att det är, liksom, det är väl en av de grejerna som nischar er podcast lite grann. Det som jag kan tycka kommer till stor kontrast till vad jag gör här, som har en intervjuserie, ganska utstuderade frågor som jag slänger ut. Så är det ganska skönt. Ni har ganska levande samtal och det var verkligen min bild av hur det var att komma till er också. Så jag tycker, vad ni än gör så gör ni det bra. Men jag tänkte mig, för de som för att få lite mer bakgrund, ja, jag känner ju dig sedan innan smitt och sådär, men vilka var ni som små? Kan ni ta oss igenom lite kort er bakgrund? Typ? Vilka var ni i ungdomsåren? Var gick ni i skolan? Och, ja, vad gick ni i gymnasiet? Och hur handlar ni med det här som ni gör idag? Okej, nu måste vi separera lite. Ja. För vi är från två olika sidor. Ja, det där är typ där det skiljer sig för oss. Jag gick i Smetra-skolan med dig, Viktor. Och i Hässelby. Mm. Och det var kul. Jag vet inte, vem var jag, Viktor? Alltså sen så lite. Alltså, jag såg det till dig när vi såg dig senast. Du är ju ganska mycket dig själv. Ganska mycket så här, du är där. Du ser det som händer. Du är glad, positiv, snäll tjej, kommer jag ihåg det som. Men det är lite där det händer. Men det är också så här, du var på din kant. Det var aldrig för busig, som jag kommer ihåg jag och mina kompisar var. Utan du var liksom så här, du visste att här går gränsen. Så kommer jag ihåg dig. Mm. Det låter accurate. Jag kan signa på det. Det var väl den jag var under de åren. Sen så blev jag tonåring. Eller så här ung tonåring typ. Och då var jag fortfarande där det händer. Men aldrig den som hörs mest. Så det kanske fortsatte lite grann. Jag var alltid så här lite lagom typ. Ja, som ung gick jag väl runt och kände lite som alla andra att man kanske inte är som alla andra. Så det var lite så här imposter syndrome bland mina kompisar typ. Jag hade aldrig samma så här musiksmak och du vet så här smak på serie. Alltså alla intressen jag hade var mina intressen. Det var aldrig så här gruppens intressen, om du fattar vad jag menar. Vilka var det? Så att, vilka det var där är det jag minns. Vilka var mina som, intressen? Vad gillade en grej? Vad var det du gillade? Mm. Alltså alla var så här gruppen hela tiden. Vi ska ut, okay. Vi ska göra det här. Men alltså jag var så här, jag vill gå hem och läsa. Eller jag vill gå hem och typ snacka med min morsa. Alltså det är så här, jag hade alltid min egen grej. Så jag missade alltid fett mycket grejer. Och då kunde jag vara tråkig. Du var lilla, vad säger man, lilla pensionären i gruppen. Ja men typ, jag har alltid varit lilla pensionär, lite lilla gammal. Du gör det, ja. Du vet hur man känner så här FOMO ibland. Eller alltså att man antas kanske har FOMO. Fast jag hade typ inte riktigt det. Jag var ganska nöjd om jag missade det där ståhejet. Young in heart, men old in spirit. Ja, exakt så. Och sen så spelade jag basket också. Så att, och där hittade vi varann igen, Viktor. Vi spelade i samma klubb. Och det var väl det, alltså, så min grej har väl alltid varit att vara där det händer, men liksom lagom mängd av det. Och det har egentligen fortsatt, jag är exakt likadan nu. Alltså lagom, inte för mycket, ta det gärna lugnt, lite så. Ja. Nicky då? Det, alltså hur han beskriver dig är inte så jätteannorlunda, sanning. Det är det va? Vad kul att höra det. Det är fint att se liksom din resa och att du ändå har hållit fast vid din kärna. Mm. Nice. Det är fett nice. Det är för kul att få uppleva genom som jag känt förut. Och jag kan relatera. Det var samma som när jag hade frågan och ställde det hemma hos dig. Och du också kunde berätta lite om vem jag var när jag var lite. För man glömmer kanske bort själv. Men det är när man blir påmind. Mm-hmm. Nicky, vem var du när du var liten? Ja, jag var lite också enstöring på något sätt. För att jag växte upp i en jättevit skola. Vad tyckte du i skolan någonstans? Så jag var typ enda svartkallen. Trollboda i Hässelby. Okay. Alltså typ på andra sidan åkermyntan. Det är ju inte så långt bort. Exakt. Nej, så med dessa världar ifrån ändå liksom. Så vad heter det? Vi kunde ju sätta på varandra i centrum. Men det var helt olika världar vi kom ifrån. Men jag var lite utanför. Jag var lite nördig. Älskade Star Wars. Älskade Harry Potter och böcker. Jag har aldrig kört burken. Ja, du var inte med eller? Nej. Men det här vet du. Vet jag det här? Det måste du veta. Nej. Jag har aldrig kört burken. Oj, okay. Jag vet inte hur man kör, vad heter det här, basket. Och så är det fyra rutor och så kastar man bara. Okej. Jag har aldrig liksom. Stackars. Du var inte med där. Nej. Om du vill så kan vi göra, om du vill så kan vi göra det här när vi har barbecue. Ja, det är lugnt. Tack.
Det är faktiskt kul. Och det är liksom inte så här. Jag har ingen boll. Men vet du, vet du det, burken är kul. Det är busigt. Fast jag blir stressad. Är det så? Nej, men då ska jag såg bara att barn sprang. Mm. Och så skulle de liksom toucha någonting. Ja. Men så gömmer man sig. Och jag vet inte. Det kunde gömma basically, men du ska komma fram och toucha basen innan den hinner hitta dig. Jättestressigt. Okej, okay, så du, det är lite men stressigt. Så Star Wars, Harry Potter, ingen burken, ingen king. Det var du. Nej. Mm, jag var ganska nördig. Jag hade gillat dig. Mm. Vart? Ja, vart tog ni vidare då? För jag vet att ni hade ju en gemensam kompis, Camelia. Och vart tog ni vägen sen efter Trollboda respektive Smedshagen? Vart gick ni gymnasiet någonstans? Och hur blev det så sen den här vägen för dig, Nick, in i IT-branschen? Alltså jag tycker det är jätteintressant för att vi alla träffades i grundskolan. Delvis på grund av att jag och Camilla gick samma fysiska. Och så blev vi ett jättestort tjejgäng. Men sen när vi skulle börja gymnasiet så var det som att även om vi var det här starka tjejgänget, ingen valde gymnasium utifrån det. Utan vi pratade inte ens om att alla ville gå skilda vägar. Nej. Vi bara valde det vi ville välja. Men sen så åkte vi liksom buss tillsammans, skildes åt varje morgon i separata gymnasium, åkte hem tillsammans. Och det var fint, för det råkade bli så att halvvägs var liksom... Och vi tillsammans och sen var det upp i typ Kisa. Ja, jag tycker det är fint för gymnasietiden är en separat upplevelse. Mm. Men vi gick den parallell. Exakt. Ni släppte inte taget om varandra alla liksom, vänner... utan ni höll kvar. Nej. Mm. Och alla vänner vi samlade på oss under den tiden delade vi med varandra. Mm. Och de som är kvar för oss alla lite grann. Exakt, ja. Och alla våra val, helt ärligt, har vi gjort alltså, frånskilt från varandra. Frånskilt, men det har ändå blivit parallellt. Och det är nästan, det är lite så man fattar sen gymnasiet är över och det inte finns någonting fysiskt längre som binder ihop det är såhär när man inte längre har det fysiska, typ går i samma klass och det bla bla bla, det är då man fattar vilka man faktiskt liksom ska umgås med baserat på värderingar och intressen kanske. När man inte har liksom de här, inte måste, men man måste kanske skapa tillfällen att ses, för det kommer inte bjudas in automatiskt. Exakt. Vill man faktiskt träffa någon, då kommer man bjuda in till det eller bli inbjuden till det. Ja, för egentligen sen man var liten, du behövde aldrig så här ringa någon, utan antingen var någon nere på gården eller så träffas man i skolan varje dag. Så att alltså efter hela, alltså alla de här långa åren, grundskola, gymnasiet, då, alltså det är sen som man bara, okej, nu måste jag faktiskt ringa någon och så här upprätthålla en relation. Och det var väl där som det var, vi var ganska många fortfarande i ett litet tjejgäng liksom, eller ganska stort tjejgäng. Och då var det så här 100 personligheter, man var inte riktigt en individ utan man var snarare kollektiv. Ja, att man var ett kollektiv och du vet, alla ska göra samma grej. Om någon gidrar så ska alla gidra. Det är lite skiten. Lagkänsla låter det som. Jag tänker på mig och basketgrabbarna. Ja. Det där måste vara era motsvarighet. Ja. Alltså, exakt. Vi var fett så här, ball is life. Fast gänget är life. Girls for life. Du vet vad ball is life innebär. Okej. Okay. Så att det var väl det. Vi var fett gänget är life. Alltså. Men det... Det håller ju inte heller fevigt. Det fattar man ju inte då. Så att ja. Sen blev det ju att folk... Men under början av 20s. Då börjar man ju bilda värderingar om typ allt. Alltså ekonomi, karriär, framtid. Hur man vill leva. Man börjar väl allt mer planera de kommande... Ja, alltså... Kommande kapitlen i livet liksom. Det börjar bli på riktigt. Ja. Dags att växa upp. Och då måste det matcha. Mm. Ja. Men ni har hållit ihop i alla fall. Ja. Men... Det har vi. Okej, så ni, jag tänker så här, fast forward lite grann. När startade den här idén om att starta eran podcast med mellan oss? Vad fick er att dra igång det här och var det, vilka var, vem var det som kläckte idén? Jag minns inte vem som kläckte idén. Alltså så här, vems mun kom det ur? Men vi båda var väl, alltså, jag minns att vi satt på en parkbänk. Typ alltså flera år innan som podden kom. För nu har vi poddat i 2 år, eller? Mm. Ja. Så typ 3 eller 2 år innan det så satt vi på en parkbänk i skogen och bara så här babblade. Och vi kom alltid fram till så här revolutionerande grejer när vi pratade som gynnade oss. Var det just du och Nicky då, eller? Ja, exakt. Sen var ju Camelia med 90% av gånger också. Men just poddfröt, det var när det bara var vi. Mm.
Så att det var väl då som vi bara började spinna och bara, vi hade kunnat prata om det här. Och du vet, vi började göra en plan. Men vi genomförde inte det, för att det var, för mig i alla fall, så var det lite att man hade någon pojkvän som aldrig hade gillat att du sitter och poddar. Alltså du vet, det ska vara low key. Du vet, man vill inte att tjejer kanske babblar för mycket om för real saker kanske. Mm. Och du vet, det var skönare när man var ung vuxen, alltså äldre tonåring. För jag tror inte man är tonåring bara till 19. Jag tror att man gärna håller sig i bakgrunden. Och man gärna kanske inte yttrar sig för mycket. För man vill inte synas på det sättet. Förstår jag menar? Så det är enklare att bara smälta in och glida igenom åren typ. Så att jag tror lite det var det som kanske gjorde att vi inte bara gick all in där och då. Mm, vad tänker du? Definitivt. Nej men alltså jag tror att det var så. Mm. Det var att man ville passa in. Och idén var inte exakt samma som det mellan oss är idag. För det var fortfarande lite det här att man ville, alltså tänk dig så här, vi ville ha en podd eller en, vad heter det, vod? Vlogg. Ja. Jag vet inte. Men vod är inte en grej, du vet va? Jag vet inte varför det är inte. När du säger vod, då tänker jag på workout of the day. Det här är barnets life igen. Men vlogga, jag menar man säger väl vlogga, alltså videoblogg. Ja, kanske. Vlogg var, det var tanken egentligen att du ville ha en vlogg när ni lite. Började. Okay. Ja, alltså fast typ som en, jag minns det så här, vi ville ha som en talkshow. Ja, det var det. För att samtidigt som vi inte ville synas och höra, så ville vara lite low key på grund av att man var så här förortsbrud som var tillsammans med en tuff grabb och han ska inte skämmas och skam och heder. Så ville vi fortfarande på ett ytligt sätt ha en talkshow där vi tar in folk som folk är intresserade av att höra. Mm-hmm. Och typ bli något. Mm. Så det här släppte vi helt på grund av massa olika grejer. Mm. Och så startade vi en tjejförening. Just det, prata om det. Det är ju minst lika intressant i hela processen här. Med det. För det glömde jag nästan, det glömde ni säga och jag glömde fråga. Men berätta det är sant. Det känns som ett annat liv. Visst gör det. Det är typ ett helt annat liv. Alltså, tjejföreningen kom ju ur att vi i Hässelby kände att tjejer hamnade i bakgrunden. För du vet, ofta när det kommer så här, insatser till utsatta områden kanske, då är det så här, fånga upp killarna alltid. Vilket jag förstår till viss utsträckning. Men det gör ju också att tjejer hamnar i bakgrunden, oavsett om det, alltså, det är kriminalitet vi snackar om eller bara utanförskap. Mental ohälsa. Exakt. Liksom allt. För det är, så här, det är ingen som mår bra av att så här, gömma sig hela tiden. Det var ju därför vi inte ens gjorde våran talkshow. För att vi bara, nej men vi ska, du vet, skymma oss lite. Så att den grejen fick oss att bara, vart hänger tjejerna ens nu för tiden? För vi vet ju att vi strök omkring området lite här och var. Men förut hade vi det här, man kunde gå ner till basketplanen och så var alla där, men det där fanns inte längre, alltså det här grupphänget, utan killarna stod i centrum och tjejerna bara var borta, gömda runt något hörn kanske och inte vågade gå förbi och synas. Och samma var det med fritidsgårdarna, det var bara killar som satt där. Och då vågade man inte heller gå in där, det fattar jag ju. Så att vi var bara så här, vart fan hänger tjejerna? Och jag råkade jobba i Smedshögskolan då, jag jobbade där ett tag. Och så där hade jag napp på några tjejer. Och du var med i, vad hette det? Just det, jag jobbade på fritidsgården. Ja, hon jobbade bland ungdom också. Så att vi hade lite så här tjejer vi kunde dra i. Och så bara hade vi den här stora vita villan. Minns du den som stod utanför? Inte scouthuset där borta vid Jumpasal, utan Vita Villan som låg nästan vid basketplanen. Jag har kanske ett svagt minne av det, men ja. Det stod liksom ett vitt hus och vi var bara så här, det här är perfekt för då behöver vi ingen ta sig. Det var lite större lokal, man kunde hänga, jag tänkte för de som inte varit där, exakt. Man kunde bjuda in ett antal. Och... Ja. När var det här? Exakt. Vilket år var det här? 2016. Okej, okay. All right. Ja. Hur länge drev ni den här verksamheten och vilket initiativ? Verkligen, berätta mer. Alltså vi hade det i typ 3 år. Mm. Och det sjuka var att vi hade den här verksamheten under den tiden som det var mest kaos privat också. Okay. Alltså typ att man var, för mig var det så här, jag gick på universitetet. Det var fett mycket som hände i min familj. Jag var i en jävligt destruktiv relation. Mm. Men vi la i hjärta och själ i den här tjejföreningen under de åren. Samtidigt som att vara typ 21, 22, 23
det är fan draining i sig. Ja. För att man är på väg att bli vuxen vuxen. Mm. Och känner sig lite vilsen och vill liksom hitta sig själv. Så 3 år var det. Det var 3 hetsiga år. Alltså. Det var 3 hetsiga år som avslutades precis när jag och Camelia skulle ta examen. Mm. För då var det lite som att nu går vi vidare. Mm. Men också att de här unga tjejerna som vi hade plockat upp, de var ju verkligen också i en övergångsfas. Ja. För vad var de när vi började? 14-15. Nu började de bli 8, liksom 9, de började gå ut gymnasiet, ja. Ska också börja sin nästa resa. Så att då var det nästan, allt var synkat. Allt var synkat, så att det var nästan logiskt att det här kommer att lösas upp lite. Men det fanns också öppning för dem att ta över om det skulle vara så. Just det. Så att det hade vi varit okej med. Men det blev inte så, och det är helt okej. Men gud vad sjukt, när jag tänker tillbaka, det var de hetsigaste åren liksom, arbetsmässigt med föreningar, men också privat. Mm. Alltså det var verkligen de jobbigaste åren ever. Det var kaos. Det var verkligen kaos. Det kan vara så ibland, det är mycket som sammanfaller. Ja. Men det är också så här, det också, ger också ett, vad säger man, ett kvitto på vilken kapacitet som man faktiskt har. Om man har något som är viktigt för en, om man har någonting som man brinner för. Och kanske också för fler anledningar än bara ens egen skull. Exakt, det är sant. Jag tänker att ni ska få chans att prata lite mer om både föreningen, men framförallt hur podcasten drog igång. Men vi ska ta en kort paus, så vi är strax tillbaks. Mm. Okej, vi är tillbaks. Vi avslutade där ni pratade om hur föreningen precis, ja men ni var ett skede där ni inför examen och var dags att gå vidare, och det var lite samma sak för tjejerna också. Ta tillbaks tråden från det då, att ni hade tagit examen, ni hade den här idén om att starta mellan oss, och som jag förstod det så var det också en idé om att kanske starta någon form av talkshow. Ni pratade lite om att, ni berättade bara er egen historia om att man hade idéer och det var liksom kanske, ni ville göra någonting men samtidigt inte stå ut för mycket. Och tänk mig att vlogga och blogga eller driva en podcastintervju, det är väl en av de mest utelämnande grejerna man kan göra, beroende på vad man pratar om. Ja. Vad fick er att vilja ta tag i det här ändå då? Ni har varit inne på det lite grann, men... Alltså jag tror att när pandemin kom, för att som jag minns det, vi pratade inte om podden igen och vi släppte det. Vi kanske nämnde det någon gång. Och bara, såhär, det hade varit så kul. Ja, typ, fan vad kul, det var verkligen så. Mm. Men sen minns jag verkligen en dag när jag låg i soffan hemma hos Camelia. Mm. Och jag minns att du var inte där, utan vi smsade. Mm. Och då kommer jag ihåg att jag hade vaknat. Smsar alltid. Vi smsar alltid. Det här är en grej, vi smsar konstant. Är det, skriver ni romaner eller? Ja, det är alltså. Nej, men det är alltid så här, vad gör du, vad äter du, hur mår du, vad har du gjort idag, vad gör Kira? Tankar. Vad fint. Men jag minns att jag hade vaknat den morgonen och jag hade bara en kreativ urge. Och att jag typ nämnde den för dig och du bara kände exakt samma sak. För vi hade gått så här ganska länge. Alltså det var så här, vi hade tagit studenten, du vet, man jobbar sina tråkiga jobb kanske och du vet, man känner sig lite... här nere, om du fattar vad jag menar. Så att när du kände så där, allt rullar på, det är rutiner, det är liksom, ja, man, det är kanske, ja, man vet vad man ska göra, men det flyter på. Det hände inte jättemycket här. Ja, det flyter på, men det liksom, det var inte så här givande, kreativt eller liksom psykiskt. Så att det var, när du tog upp det för mig, det var verkligen så här, det var som att du gav mig en hand och bara, vi går upp nu. Och det var som att vi var mogna äntligen. Ja. Och det var så sjukt hur allting utspelade sig efter det, för att jag kommer ihåg att ingenting var jobbigt. Till och med namnet, som jag minns det, mellan oss, det kom så här. Och det kändes bara så rätt. Och sen så att fixa studio, att spela in för sig, ingenting var jobbigt. Vi löste det, vi spelade in vårt första avsnitt, Point of No Return. Allt inom loppet av så här, hur många dagar? Alltså det var jävligt kort tid. Och vi släppte den liksom typ samma dag har jag för mig som vi spelade in den. Och sen så var vi, så körde vi. Vilken grej. Det där för mig är beviset på att rätt tid
för saker att det finns en timing med saker i ens liv. Ja. Okej. Okay. Ja, verkligen. Hur var första språngbrädet därifrån? Ni pratade om Point of No Return. Jag undrar om jag har tjuvlyssnat lite på det avsnittet. I den här fasen där ni var, att ni ändå har kommit så långt att det är så här, det har gått från den tanken, idén, och ni borde göra det, ni har lagt det på is, ni har kommit tillbaka och känt att shit, nej men vi ska göra det här. Vad var tanken därifrån? Hur byggde ni vidare på det efter första avsnittet? Efter första avsnittet så... Det var då pandemin bröt ut. Så den, alltså, vi släppte första avsnittet när det var snack om att det finns ett virus. Och Sverige var så här, du vet, man inte trodde det skulle. Ja. Ja, alltså kring då. Exakt, februari. Okay. Verkligen. Så att där, sen när vi hade släppt första, då bröt ut på riktigt och då var det karantän. Och det tajmade in när Camelias föräldrar åkte bort. Och vi skulle flytta in. Vi har alltid gjort det. När någons föräldrar drar, då flyttar resten in. Så vi bodde hos Camelia. Du vet, hon hade bäddat säng och allting. Men vi bodde där. Och då var vi bara så här, ska vi bara köpa en mic och köra alla tre? För att vi är så vana att göra allting tillsammans, vi tre. Så att vi var så här, varför skulle vi inte podda tillsammans? Så vi drog in Camelia på den grejen. Och det var skitkul. Då blev det helt plötsligt bara tugge. Ah, okay. Exakt. Och alltså, det blev liksom tre bästisar som gör det de brukar göra inför en mick. Ni delade er grej med världen. Exakt. Mm. Så att, och det är också jätteroligt. Men det som hände då var att min och Nickis originalidé började spöka i våra tankar sen. Och vi var så här, vi var inte riktigt nöjda med hur podden hade blivit typ. Eller? Ja, alltså det blev ju något helt annat. Och för mig och Nicky var ju podden något annat än vad det var för Camelia som jag uppfattade det. Så att då blev det bara att jag och Nicky fortsatte podda. Camelia gjorde inte det. Så har jag rätt nu? Jag blandade upp en annan. Nej. Så att vi fortsatte och då var vi tvungna att liksom sätta oss ner och göra om planer. Och bara så här, vad var det vi egentligen ville att podden skulle vara för oss? Vad vill vi skicka ut? Exakt, vad vill vi skicka ut och vad vill vi att det gör för oss främst? Mm. Och för mig var det jättestarkt att om vi ska gå tillbaka till det här med att jag var den här... Jag var där det hände men jag hördes inte så mycket. Typ alltid. För mig var det så här, podden egentligen ville jag skulle vara när jag äntligen får komma ut. Mm, nej men få utlopp och faktiskt ta plats. Exakt. För att jag har alltid verkligen så här, gått halva vägen. Typ. Du har varit anonym. Lite low-key, laid back. Alltså på ett bra sätt. Ja. Det är liksom din natur tror jag lite grann. Men samtidigt, det är ingen som säger att du inte ska kunna få vara mitt i centrum också. Exakt. Det ena behöver inte utsluta det andra. Exakt, det har jag aldrig skadat. Precis, så att jag var ute efter individualitet, mer eller mindre. Så att, och det var det jag kände och du kände. Alltså jag har alltid bara respekterat och älskat att folk är nakna. Mm. Och jag alltså inte fysiskt nakna. Nej men typ så här öppna med känslor, upplevelser och tankar. Mm. Och jag är värsta övertänkaren och jag har skitmycket känslor inom mig. Så... När någon annan visar det, jag blir jättefascinerad och liksom så. Mm. Så delvis ville jag bara släppa ut allt. Men också typ connecta till folk som är som jag. Tror jag. För när vi pratade i början. Jag kommer ihåg att jag alltid tryckte på att det ska vara naket. Mm. Och jag har försökt provocera fram det så hårt hos dig. Mm. Och du har verkligen utvecklat det. Man kan höra det för att jag har inte bara varit så anonym, jag har också så här, till och med bland er varit den här som ofta bara förtrycker. Alltså inte så att jag går runt och känner en massa och inte håller, inte på den nivån. Men typ att jag inte tillåter mig själv att gå dit, förstår du? Jag menar, till och med för mig själv så håller jag oftast medel. Jag har liksom levt medel hela livet för mig själv också. Så att, och där är vi totalt olika, du har liksom gått hela vägen. Så att för mig har det varit alltså, en personlig resa att podda med Nicky. Att vi men för liksom, mig också, på ett annat sätt. På ett annat sätt. Så att det har varit otroligt gynnsamt för oss också. Det är så kul att höra er prata om er podd. För man förstår att det är mycket känslor. Och ja, men mycket känslor. Och ni har verkligen lagt tid och energi på att göra det bra. Och ni investerade i det. Och det är väl det som jag tänker mig är en del av framgångskonceptet. Att ni fortsätter göra det. Och vilket jag tror att man kan, lätt kan missa när man väl startar en resa. Till exempel med en podcast eller liknande. Att de gånger man faktiskt binder in någonting mer än att bara få fler lyssningar. Att man skulle göra någonting bara för att det ska vara framgångsrikt. Att när man har fler saker, precis som ni nämnde nu. Att det kanske är självutveckling eller andra saker. Det är där någonstans jag tror liksom...
de stora grejerna tar plats och faktiskt händer, att man fortsätter och vill göra det här för att det finns mer i det. Och det tycker jag är så kul att höra allting. Så ja, men fortsätt. För du pratade om att det här har varit en resa för dig att kunna växa och ta plats, prata mer om känslor. Och jag tycker det är mycket av de grejerna, den vibben man får när man lyssnar in. Så om är det fortfarande ett syfte? Ja, alltså så här vill jag säga. Det här konceptet äkta, det spottar ju alla ur sig att hålla det äkta, bla bla bla. Vi har inom oss i alla fall tagit det till nästa nivå. För att när man säger äkta, det finns ju så här 100 definitioner på vad folk tycker är äkta. Men för oss är det att till och med när det är, till och med om någon inte håller med, till och med om någon inte tänker som oss, då är det är fortfarande äkta, för det är ju det som vi känner och tycker där och då. Sen så finns ju allt utrymme för att utvecklas och så vidare. Men jag tror det är utgångspunkten alltid, att försöka hålla det äkta för oss. Och det verkar uppskattat, för många gånger så är det alltid någon som är så här, jag tänker så här och det är helt okej. Okay. Men där vi är i våra liksom utvecklingsresor, så är det här det som är på riktigt nu. Och det är äkta för oss, förstår jag menar. Så att det är väl typ tråden om någonting. Sen så handlar det om allt annat också. Jag tänker, du Nicky, du var inne lite på det här med att prata om att du vill ha att samtalet ska vara naket. Och för mig så tänker jag liksom att det är verkligen det här att inte våga ta steget att inte värdera de känslor man har, utan att allting kan få ta plats och det kan bara få vara som det är. Och som du beskriver också lite smidigt, just det här, jag kan känna igen mig det också, typ att det finns många murar, speciellt när man är kanske lite yngre, man är där mellan tidigt i 20-årsåldern, att man har mycket kanske behov av att vara som andra vill att man ska vara, och man vill, om man sticker ut så får man bara göra det på ett bra sätt. Men grejen är, om du vill sticka ut och vara dig själv och göra någonting som inte alla andra gör, du beskriver att du redan som tonåring inte var den som gjorde precis som alla andra, utan du hade din egen grej, du hade din egen sätt att vara. Vill du vara dig själv, då kommer man direkt vara tvungen att kunna stå för det. Och det kommer inte alla som kan fatta grejen. Bara den grejen kan göra att man blir igen mycket som annars skulle vara så nyttigt för dig att få testa. Ja, du beskriver det skitbra just nu, måste jag säga. Tack. Men jag måste också tillägga att när du, Viktor, var med oss i vår podd, då sa ju vi till dig att du gjorde det i sann mellan oss andra. Okay. För att du skämdes emellanåt. Ja. Det blev lite personligt. Där, ja, och ja, alltså att skämmas när man berättar saker, jag älskar det. För då är det på riktigt. Då är det på riktigt. Eller om man vill säga något som kanske inte är en populär tanke. Mm. Alltså så här, en ful känsla kanske, om du fattar vad jag menar. Om det tar emot lite, då är vår grej att bara pusha igenom hela vägen. Det var också fett olikt grabbar. För så fort de börjar känna de här skämskänslorna, så är det såhär, nej, skit i. Och så får man inte man får inte napp igen. Det är såhär lite hela vägen. Men man tar stopp. Ja. Men du gick hela vägen. Ja. Ja, men tack. Vilket var varför det var skitnice att podda med dig. Jag ser fram emot att få släppa avsnittet sen och lyssna igenom vad jag faktiskt har sagt. Men ni lämnade mig med en skön känsla i alla fall. Så jag tackar så mycket, och det kändes naturligt. Jag tror också att det är väl just den grejen som jag försöker sprida lite med den här intervjuserien. Att genom de gäster som jag bjuder in, att de ska få chans att dela sin bakgrund, just för att jag tror att de som lyssnar på det här samtalet kommer kunna känna igen sig i de ni är och vad ni har gjort och vart ni vill. Och just att få höra någon annan som man kan relatera till kan ge så mycket. Och jag tänker bara tillbaka till mig själv och anledningen till varför jag startade den här podcasten. Att i de stunder som jag hade behövt och önskat att jag hade haft någon att lyssna på. Det är därför vi spelar in de här samtalen, och inte för min skull bara, utan för de som igen sitter på andra sidan skärmen och faktiskt lyssnar. Så shoutout till er som sitter och lyssnar på det här, och se till att gå in på Mellan oss och gå in och följ där och ta del av det materialet som de sprider via sin podd. Men det är så kul att höra om er podd. Ja, men om så här då, nu, vilket avsnitt är ni inne på nu? Hur många har ni gjort? Jag tror det är 90 plus. Det är vi är på, det kommer ett idag så i och för sig. Vi är på avsnitt 90. Men jag måste tillägga, det är bara huvudavsnitt. Det är bara huvudavsnitt. Och det är borträknat våra avsnitt som vi gjorde under början av pandemin med Camelia.
Med henne gjorde vi också ett 10-tal avsnitt, om inte 20-tal. Så vi har som en säsong och sen bara... ett. Precis. Ja. Så vi har rosa omslag, det är med Camelia. Mm. Så har vi lila omslag, det var när du och jag började till övergångsfasen för mig och henne då. Och sen har vi gula omslaget som är nu. Mm. Men sen har vi ni har skitfräsa segment. Omslag, vem är det som gör dem där? Naomi Storm gjorde vår senaste. Ja. Okay. Så kör till henne. Okay. Ja. Men här är våran grej. Var hittar man, hittar man Naomi? På Instagram. Mm. Naomi Storm. Naomi Storm. Okej, okay, vi ser till att lägga in det. Bara för shout out Naomi för en bra cover. Ja, yeah. Okay. Bra. Nice. Men det jag skulle säga var att charmen lite grann i vår podd tycker jag ligger i våra olika segment också. Och det där är inte heller inräknat. Det är inte heller inräknat. Mm. Så varje söndag släpper vi ett Self-Care Sunday-avsnitt. Mm. Där vi pratar om typ verktyg som vi själva upptäcker just nu. I hur vi får oss själva att må bättre. Men sen har vi också... graviditetssegmentet som du körde när du var gravid. Mm. Så att man fick följa med på gravidresan också. Och sen så har vi den rätte för Nicky, vilket är dejtingsegmentet. Nej, vad fett. Det är dejtingsegmentet. Så att egentligen, alltså bara Self-Care Sunday, vi är på 53 avsnitt där. Så det är över 100. Oh, wow, egentligen. Shit alltså. Jäkla drift alltså. Vad kul att höra om det. Det låter ändå som att ni har som anammat två grejer i ett. Eller det är liksom, de går lite side by side. Ni får utlopp att köra, hålla kvar, inte tugget kanske, men lite mer. Vad händer här och nu för just er? Och sen då det som ni snurrar på. Men ni har alltså haft 90 olika gäster, eller haft teman i de här avsnitten som ni pratar om? Vi har inte gäster. Mm. Alltså det är verkligen inte något vi har kört på. Alltså hur många gäster har haft? Tre kanske? Typ. 3-4 gäster har vi haft under hela den här perioden. Så jag kan känna mig social. Så att... Ja, det kan du faktiskt göra. Yeah. Så att, ja, vi kör inte gäster. För det är ju mellan oss. Exakt, så vi försöker att hela tiden, för i början när vi snackade talkshow, då var det ju så här, folk ska komma in och så. Men vi vill ju behålla den individualiteten, så att om vi bjuder in någon så är det för att någon, som du Victor, hade grej som du pratade om som matchar det vi brukar prata om. Förstår jag menar? Så att... annars, teman är liksom, det är inget så här förplanerat, det är verkligen så här, vart är vi idag? Så att vi planerar inte alla avsnitt liksom, nästa vecka är det om kärlek och efter det så är det om, du vet, livet, utan you go with the flow. Så egentligen, ja exakt, så egentligen ifall vi nu skulle gå tillbaka till alla avsnitt, då kan vi trycka på avsnitt 20 då och känna, vart var vi i våra liv just det avsnittet, förstår du vad jag menar? Det blir som en ljuddagbok, tänkte jag säga. I princip, ja. Alltså definitivt att hela podden ger en känsla av resan. Mm, gud ja. En rolig side note. Mm-hmm. Innan vi, den här poddidén såddes i våra grodde, säger man såddes? Innan den planterades i våra huvuden så brukade jag och Nicky ha palmträds-emojin. Ja. Just i mobilen, den brukade vi ibland skicka till varandra, bara den. Okay. Och det betyder att, hej, jag kommer prata nu. Alltså, nu kommer jag bara ventilera. Jag hade glömt det här. Ja. Så att vi brukade skicka den. Och ibland, ifall jag undrar om det händer någonting, det behöver inte så här må det dåligt. Utan jag kunde bara skicka ett palmträd till henne, ett frågetecken. Mm. Och då kan som svar vara, okej, det här är vad som händer hos mig. Förstår du? Jag har fan glömt det här. Ja, och det egentligen så är ju podden en förlängning av det. För att när jag kommer till Nicky och vi ska sätta oss och podda, då är det så här, men vad händer då? Alltså förstår du, först så pratar ju vi liksom, men vad händer? Och då kanske hon är inne på att, men nu har jag tänkt över det här. Då kan vi bara, okej, men vi sätter igång podden här. Just det. Lite så. Alltså jag kan säga så här då, från en killes perspektiv, det är väl det som gör det så nyttigt att få in just er, för det här märker man ju hela tiden att jag och mina killkompisar, vi är inte alls nära lika duktiga på att ventilera som er, utan i de sammanhangen som det sker, det skulle jag säga för vår del, det är väl oftast typ så här, efter en tuff träning, och man har, alltså, låt säga att man spelar basket som jag har gjort innan, och man kör liksom skit i öronen, man tacklas lite, sen när man sätter sig i omklädningsrummet efter träningen och byter om och så, det är då allting bara löper på, men det är liksom inte lika uppstyrt att det är så här, att du har någonting jag vill berätta, kan jag säga att även den, jag tror bara att det finns så mycket att lära av att höra hur just ni gör, och det är skitkul att ni lyckas få till det så bra. Och just det här att kunna säga som det är, tycka vad man tänker i ett öppet rum, allt kan tas emot och sen går man vidare liksom. Jag tror att det finns ett stort värde i det, att liksom kunna få ventilera det någonstans på ett produktivt sätt.
Så kör då till er och panträdet. Tackar. Men ja. Vad har varit era highlights då, tänker jag, så länge som ni har poddat nu? Vad har varit roligast med att göra just eran podcast? Vad är det roligast? Alltså det kommer upp skitmånga olika grejer i mitt huvud. Vad är det första ordet du drar? Men gud, alltså okej. Men jag vill inte att bara för att jag säger det att det ska verka som att det är det mesta. Nej. Men typ dejtingaspekten, det är självutveckling. Ja. Självutveckling. Mm. Det har varit det roligaste. Ja. Alltså det jag tycker är fett roligt är när vi verkligen nailar någonting. Och inte i form av att det blev så bra och alla älskade det. Utan vi nailar as in, vi kommer verkligen fram till någonting. Alltså en rot medan vi pratar. För oftast är det att vi skådespelar ju inte de avsnitten. Så att om man hör att vi bara når en viss punkt där vi båda bara wow shit. Det där är liksom på riktigt, förstår du? Jag tycker de där grejerna är fett roliga med det jag menar vi pratar. Att verkligen hamna någonstans som vi minns och vi tar med det. Det är det, för vissa avsnitt, jag vet typ vissa avsnitt när vi har stängt av micken. Jag går därifrån och bara, livet har förändrats. Förstår du? Jag kan relatera. Det är jättecoolt. Det är fett häftigt. Och det är också en grej med vår podd att typ så här, du vet när man tar ut saker ur kontext. Ja. Yeah. Och cancel culture och så vidare. Ta det där en gång till. Du vet cancel culture? Nej. Men det är när man, okej. Det är till exempel om vi säger att Kanye gör någonting. Okay. Kanye West. Cancel culture är att hela typ så här internetvärlden lägger märke till det här och börjar prata om hur fucked up det är. Och nu ska vi cancela honom. Alltså alla går emot Kanye West nu och typ någonstans fryser ut honom från internetvärlden och därmed i den förlängda fysiska världen. Ja. Okay. Förstår du vad jag menar? Okay. Man tar avstånd från något som har hänt och då blir det liksom, då gillar man inget med den personen. Ja. För och det har verkligen blivit ett fenomen i dagens liksom digitaliserade sociala medier-värld. Ja. Att man är rädd. Jo, men det är väl, och jag tänker mig att det är väl det som också driver på den här grejen just med, och kanske framförallt just med nu med dagens generation, att det finns den här illusionen om att allt ska vara perfekt och kanske varför också ni kommer tillbaka till det här att många vill prata om saker som är äkta just för att många får en image av att man ska kunna göra någonting perfekt för att kunna gå ut med någonting. Jag tänker, ni har, för er är det enkelt att släppa ett avsnitt nu. Ni har gjort nästan 200 eller 150 avsnitt. Ja, det är klart, det känns ni är bekväma i det nu. Men för någon som ska starta, de kommer ju göra fel. Och om de liksom, när de sitter här och pratar, liksom ser er är så bekväma och känner att de är på sitt första avsnitt och känner att det här känns ju skit. Nej, men det är inte för mig. Det är klart man inte vågar ta någon risk eller lägga upp eller liksom ta plats. Just för det här att man kanske är rädd att bli avvisad eller cancel culture. Eller exakt, precis. För man blir liksom, man blir inte bara utfryst, utan för många är att, alltså vi säger att det är, vi tar det ner från kamera till en svensk youtuber eller whatever. För dem blir det verkligen så att det där leder till att ingen lyssnar, ingen kommer att klicka på dig. Alltså så här, alla aktivt bränner ut dig, förstår jag menar? Exakt. Så att du inte finns längre. Och det där har ju varit läskigt, för vi vill inte, man sitter ju och pratar och så är man så här, blir någon offended av det här? Finns det någon chans att 1% misstolkar det där? Alltså sådana grejer är jätteläskiga. Men vi har typ pushat det lite längre. För varje typ halvår har vi varit så. Okay, ni vågar lite ta längre, mer och lite plats längre. Och tycka mer. Ja. Och formulera sina åsikter. Jag kopplar. Exakt. Men det är verkligen för att det är en del av att hålla det äkta mot sig själv. Och det här med självutvecklingen. För att typ i början av ett avsnitt. Då kanske jag har en åsikt som jag uttrycker. Och så börjar jag prata om det. Och sen i konversationen med Smiti så börjar min åsikt förändras. Mm. Så om någon bara lyssnar på början och tar ut det, då kanske den vill cancela mig. Men våran podd är inte en jag tycker och tänker det här podd. Vi vill inte sprida ett budskap. Nej, och ni behöver inte tycka som mig. Utan... Nej, förstår du? Det är oftast också bara snack mellan oss som tar mig vidigare. Mm. Och så här vidigare, jag menar vidare. Mm. Ja, och vad heter det? Vad skulle jag säga? Alltså jag tycker det är fett fittigt. Vad ska jag säga så? Kör på. Jag tycker det är taskigt om en person sitter och liksom försöker utvecklas och gör sitt bästa och håller det äkta mot sig själv. Och andra är så här, men du sa så här och därför ska vi cancela dig. Ofta så är det petgrejer som är så här jättekänsligt. Alltså
om vi ska använda rasism då. Du kan ha liksom använt fel benämning på någonting kanske. Förstår du vad jag menar? Och vi ser att det här är någon som pratar och försöker lära sig och du vet så. Men det, cancel culture är man lämnar inte utrymme för att du ska utvecklas, så man lyssnar inte ens vidare, förstår, utan nej, det är bara boom, det är lite du sa det här ut arrogans att nu har du, om vi så här, tar det till ett kontext om att okej, du har checkat alla boxar, men den här var fel. Vi pratade om exakt relation och känslor lite grann, att om du hittar ett fel hos en person, okej, då hej då. Exakt. Och det tänker jag väl har mycket med att alltså, är det en viktig fråga för en person, då kanske en fråga blir mer viktig än en annan, men att alltså, exakt så här, ja, samtalet kan ändå få ta plats, och de som för personer som vill förstå kontexten så kommer man ha en bättre bild av vad man försöker få fram. Men när man märker detaljer och ord så går det alltid att vända allting. Exakt. Det är mycket det som händer överallt hela tiden. Ja, tyvärr. För kontexten är jätteviktig hos oss, för att jag vet att vi säger många grejer som om man liksom väljer så kan man välja och bara what the fuck säger du? Alltså så. Så därför är det skönt ändå att jag tror att de som ändå lyssnar lägger tid på att alltså, förstå resan bakom uttalandet, vad det nu än kan vara. Förstår du? Speciellt för de som hänger med avsnitt efter avsnitt, vecka för vecka, så blir det ju en större grej också. Ja. Gud ja. Vi ska ta en kort paus och sen så fortsätter vi det här spännande samtalet. Vi ses snart. Ciao. Okej, vi är tillbaks. Vi avslutade med att ni pratade om cancel culture. Cancel culture, så var det. Ja, men jag tänker där med att driva en podcast att det kommer med mycket ups and downs, och som ni pratade om att det finns det här att man får tänka sig för med vad man säger vissa gånger, men samtidigt ju längre man gör det, som jag förstår det är, desto längre eller djupare vågar ni gå med era samtal och de åsikter som ni framför. Och jag tänker, det är ju kul, alltså det är, jag tänker att det är så viktigt att ni får ta plats och dela just er bild. Lite som ni varit inne på, det är två tjejer uppvuxna ute i förorten. Att ni får ta plats och få synas och höras med det som kretsar kring ert liv och med de erfarenheter ni gjort med det arbete som ni gjort med er förening sen tidigare. Så är det jätteviktigt att vi får se den sidan också. Jag kom på en grej om cancel culture som jag bara vill lägga till. Alltså vi är ju väldigt lokala, om du fattar vad jag menar. Alltså så här, vi är ju inte här uppe där vi är så här, Bianca Ingrosso, du vet, ingen kan röra henne där uppe. Utan vi är ju väldigt lokala, och då är det nästan enklare att toucha oss, förstår du? Ni är ganska nära, det känns mer som en gräsrotsrörelse än att det är någonting för hela Sverige att lyssna på. Utan att det är lite best in the west. Exakt, så då blir det lättare för folk som är runt om en att alltså vi blir lite mer sköra mot det här cancel-grejen, förstår du? Det finns fler som lyssnar och letar, men ingen bryr sig riktigt, för även om jag skulle höra Bianca Ingrosso snacka skit, jag hade inte ringt henne och bara, vad fan är det, alltså, förstår du? Nej. Typ så.
Och jag tänker mig att det kanske också så här att det är väl inte så här för hela världen man behöver göra en viss grej, utan det kanske är mer påtagligt om de närmsta vännerna börjar backa när man börjar göra en grej. Att det är ju liksom det som kan skrämma som mest kanske, varför man inte vågar ta sig an vissa saker eller kanske tycka och tänka, eller stå för det man tycker och tänker, att man är rädd att folk omkring ska backa. Men där kan ju jag också tycka att det är ju de grejerna man vill lite grann ta reda på ganska tidigt, var folk står, så att man vet vad man har om. Om man pratar om sånt som är viktigt för en själv. Att man hittar folk med liknande värderingar och tankar. Eller att man blir accepterad för det man är. Gud ja. Men vad är det ni har lärt er då från att driva er podcast? Nicky pratade om en grej och det var självutvecklingen. Men du pratade också, det kanske fanns fler saker. Och Smitty, vad är det ni har lärt er då att göra podcasten? Alltså jag har lärt mig hur jag får vara individuell. Alltså det kommer vara nyckelordet genom hela grejen för mig faktiskt. För att jag har alltid varit alltså för mig själv. Det är som att jag har haft alla mina prylar för mig själv och aldrig visat ens för mina nära kompisar. Typ. Förstår du vad jag menar? Och nu är jag verkligen så här, jag lägger allt på bordet. Och det här är jag. Så att om någonting har jag lärt mig att om hon är känslig, då kan jag följa med henne ner där. Förstår du vad jag menar? Alltså jag har aldrig haft problem med empati eller sympati. Det har inte varit ett problem. Nej. Men jag har gjort det från en position där jag gör det härifrån. Istället för att liksom möta på det sättet. Ja, och typ tillåta mig själv. Förstår du? Alltså så här, jag brukade typ, jag grät aldrig förut. Alltså så här, inte att jag bara, det kom inte tårar från mitt ansikte. Utan det är klart man grät med mig själv. Men när jag var bland folk, det var aldrig att jag höll det tillbaka. Men det var som att min kropp vet att jag är i ett rum med folk nu. Så vi sparar det till sen. Typ lite så. Men nu är det så här. Att våga vara sårbar. Ja, för att också, alltså, när jag var yngre, jag växte upp bland ganska hårda tjejer. Alltså, du vet, under tonåren. Och då var det verkligen så här, det är klart vi berättar allt för varandra och allting som tjejer gör i den åldern. Men vi satt väldigt sällan och var känsliga ihop, förstår du? Ni har alltså, tuff kultur runt omkring er. Exakt, så det var snarare, vi var ärliga på det här raka och roa sättet. Men inte på ett känsligt sätt. Nej. Så att jag har varit lite installerad på det sättet. Så att nu när jag blev vuxen, då är det så här, då finns det ju 1000 fler grejer som jag måste sortera. Och då blir det så här, okej, men jag kanske bara ska plocka fram känslokortet för min egen skull nu. Typ så. Så att det har jag lärt mig ordentligt. Jag kan verkligen se det. Alltså jag sa det innan också att du har utvecklats. Men på riktigt, du har verkligen utvecklats och förändrat. Alltså det är så roligt för vi sitter i ett rum och min hund öppnar dörren och kommer in. Tycker det är så fräckt. Men kidos. Får vi se henne? Men Smitty, du, alltså du har verkligen blivit annorlunda. Jag känner faktiskt det. Alltså det var nästan oundvikligt för podden är lite så här, nu blir jag instängd med min bästis i ett rum. Hur ska jag inte bara vara 100%, förstår du? Men också i en tjejgrupp, det är mycket svårare för att ett så kommer inte, det finns inte plats för alla dina delar. Men också att man har alltid roller när man är ung. Alltså du är den här tjejen och det här är den här tjejen. Förstår du? Man har en, vad heter det då? Inte en karaktär, men man har roll. Det är en roll alltså. Ja, man har en identitet kanske också. Och allt man gör när man är tonåring är ju bara att försöka bevara den här identiteten. Så att jag försökte bara bevara att jag var den som alltid var lallig. Jag var lite lillgammal i form av att jag kunde ge väldigt bra råd och såna här grejer. Men det var aldrig att det handlade om mig och att någon fick komma in och liksom, förstår jag menar? Du kunde hjälpa alla andra men ingen fick hjälpa dig. Typ. Lite så. Ja. För att jag har lagt en fasad om att här är allting perfekt liksom. Jag behöver inte. Alltså lite så att jag fick det ut som att jag var bättre ändå. Alltså på något sätt. För att jag har inte de här problemen så att jag hjälper gärna andra. Alltså typ lite så lade jag upp det för att det inte skulle verka som att jag förtryckte grejer. All right. Men ni har gjort det här ni har gjort det här ett tag. Har ni någon gång under er resa liksom känt att ni har varit genom något misslyckande med er podcast eller att det är någonting som har gått helt snett? Något samtal, någon händelse eller något som liksom bara shit, ska vi lägga ner? Alltså, ja, definitivt. Typ, nu pratar jag från mitt eget perspektiv. Men typ,
delvis när vi startade podden och började göra den tillsammans med Camelia. Då var det som att ingenting skedde. Det var typ så här som en clash mellan det vi ville göra med podden, bästis, trion, tugget. Alltså det var bara så här, det var en krock där. Det var inte det som var tanken liksom. Där ville jag lägga av. För att någonting kändes, det kändes så mycket friktion. Vi alla var inte nöjda. Alltså det blev aldrig en konsensus, heter det så. Typ. För att vi hade en vision, hon är missnöjd med en grej, jag är missnöjd med en annan grej. Och sen var det ju som jag sa något annat för oss som det var för Camelia. Så att jag tror inte att hon var missnöjd på den fronten, för hon, alltså, hon tyckte väl det var kul, och det var det ju. Alltså det var inte tråkigt, det var en kul grej vi gjorde ihop. Men det här var inte menat att vara en kul grej vi gör ihop. Det var menat att det skulle vara gynnsamt för oss, och det var meningen att, för vi hade liksom separata kärnor för varför vi vill podda. Med din var att det skulle vara äkta och rått, och min var att det skulle vara individuellt. Alltså så här, nu är det jag och det är Nicky, det är inte vi, om du fattar vad jag menar. För vi har alltid klippats ihop för att vi hänger ihop. Men sen har jag velat lägga av skitmånga gånger. För att jag har deal med asmycket kontrollbehov och perfektionism. Och jag överpresterar skithårt. Så, och du har, vi pratade om det här lite med dig ju. Att hon är mer back och cool. Så precis. Då har det varit typ att jag overdo it. Och har typ 10 bollar i luften samtidigt. Och så kanske jag blir lite utbränd. Och så kanske jag hatar podden och är irriterad på Smitty. Så vi har ju hamnat i många diskussioner också om så här hur vi sköter podden och vad vi egentligen vill. Och det i sig har varit väldigt utvecklande för mig på andra plan också. För att jag har äntligen börjat kunna släppa lite taget. Det är också en sån grej som får komma med i podden. Och det här är varför vi gärna säger att podden är fett äkta. För vi sitter inte och gör en reklam för att säga att två bästa kompisar, alltid vänner, bråkar aldrig. Nej, det är inte så. Utan vi har haft en sån här episod där vi bara, vet. Vi har suttit och gråtit i podden. Vi har suttit och gråtit och liksom haft ett tjafs typ. Alltså förstår jag vad jag menar? Det är sant, wow. Så får man vara med om det. Så att om någon någonsin skulle plocka upp och bara, du säger att du är så jävla äkta bland. Då blir jag så här, fast vet du vad? Det är faktiskt det. Alltså för lyssna på avsnitt 70. Då ska vi se vad som händer där. Ja, exakt. Men det är så här, för vi visar sidor som inte är så snygga och som är lite pinsamma. Och du vet, som jag är inte nöjd i hur jag ser ut i den situationen. Vi lägger upp den då för att det var så det var. Ja, jag kopplar. Och jag tänker mig att alltså så här, i det som du pratade om att lite grann, det känns som att ni har hittat en bra symbios. Och jag tror också det, alltså jag vet inte, men jag tänker mig att det är en del av framgångskonceptet att ni fortsätter spela in. Att ni, dels det att var och en av er måste alltid räkna på att den andra också dyker upp och gör sin grej. Att bara att man har en person som är där en viss tid, en viss plats, att det förväntas att man också ska vara där de dagarna man kanske inte riktigt känner för det. 80% av gångerna kommer ändå dyka upp för den andra personens skull. Exakt. Och sen att ni har just det här att den ena kanske är lite mer laid back och kan anamma ett mer good enough-nivå. Och den andra är lite mer, men vi ska, liksom, det ska vara perfekt. Att det tillsammans kan göra att det blir jäkligt snyggt. Och jag kan ju sitta och känna så här, bara, shit, jag borde också ha någon mer med mig. Det känns som att när ni gör det, ni gör det så jäkla kul. För jag kan precis som du, Nicky, också känna att det blir mycket ibland i perioder. Och det kan få en att vilja backa. Och just det här också att man vill göra det bättre och bättre hela tiden. Gör att man vet att det kommer att få lägga mer tid och jobb. Och där kan man också lätt bli utbränd. Och jag som tidigare har varit det vet ju också att man inte vill tillbaka. Nej. Och det är lättare att hamna där om man har varit där någon gång. Ja, man har väl de tendenserna eller de dragen att kunna hamna där om man inte planerar för det och jobbar smart. Verkligen. Gud ja. Men okej, det finns en hel del alltså. Ja. Men om man blickar framåt och sådär, vad är det som får er att fortsätta? Ni har redan varit inne på det, men liksom, ni är på avsnitt 90 och ni har self-care-sande avsnitt 50 ungefär. Vad är det som får er att vilja lägga mer tid nu framåt och vart ser ni er själva ta allt det här? Alltså den där frågan är så svår för att
Kolla, det finns det, just nu, vi lever ju verkligen i en sån här work hard, hustle mentalitetsera. Alltså du vet, man ska gå loss på allting. Och du vet, om man inte startar någonting som går skitbra, om man pushar det till 100%, då är man en slacker typ. Vi har bestämt sen innan, vi vill inte att podden ska vara, vi vill inte ha ett framgångssyfte, om du fattar vad jag menar. Det får gärna bli framgångsrikt, men vi vill inte att det är syftet, för då blir det ju väldigt lätt att hamna i det här, det är inte kul längre, utan vi ska bara pusha, producera mer hela tiden, och då blir det inte samma kvalitet för podden och för oss själva i vår utveckling. Så att vi låter det väl gå väldigt organiskt. Den får växa i den mån av att vi växer. Eller? Ja, jag ser inte att vi slutar. Jag ser inte heller att vi slutar, det är absolut inte. Alltså till och med om det blir att vår relation har utvecklats till något annat. Alltså inte mindre. Oj, jag blev jätterädd. Nej, men inte mindre. Jag menar, alltså, fan vet jag. Tänk om vi blir sambos, jag skiljer mig och du säger vi bor med ett barn tillsammans. Fan vet jag. Alltså förstår du? Om vi skulle hamna där, podden ska vara... Det ska alltid, alltså för kameran ska alltid rulla, om du fattar vad jag menar. Det är snarare tanken än att du vet, tänka att vi ska ha så här mycket lyssnare och vi ska vara signad av vem nu är det ner som signar. Alltså, ja, exakt. Såna tankar har vi inte. Utan vi har snarare, framgången ska vara inom oss. Och podden ska bara rulla konstant. Det är typ så vi tänker. Du blev så stressad. Jätte! Det här är också en grej. Vad känner Nicky då? Men alltså när hon sa att vår relation förändras. Jag blev bara såhär. Förändras hur? Det är farliga ord att använda kring det. Jag vet. Vi brukar säga såhär. Vår relation. Alltså om en relation är en person. Alltså om vi. Mm. Vår relation är en tjej. Och hon är väldigt skör. Förstår jag, men hon är väldigt skör och man behöver ofta påminna henne om att allt är bra, du är fortfarande speciell. Alltså vi måste verkligen värna om den, för att om vi typ så här glömmer det en dag, då går vi båda på separata håll och bara det är över. Jag glömmer från annan, alltså förstår du. Vi spinner på det, så vi måste alltid så här, det här är varför vi smsar varje dag. För att bara så här påminna om att det är Victor, vi. Bara, det här är toxic. Vi är här, vi finns här. Lite toxic. Vad känner du då, Nicky? Hur går dina tankar? Alltså lite samma, eller väldigt samma som Smitty, om att framgång är inte nödvändigtvis siffror och du vet så. Men vi pratade om igår det här med att vi planerar en livepodd, och då är det folk som har skrivit till oss och är så här, jag vill komma men jag är lite typ nervös för att jag har ingen att gå med. Och Då hade Smitty svarat till en så här, men kom tidigare så hänger vi. Så att du inte känner dig ensam. Och då, i mitt huvud, jag är bara så här, det här är framgång. Att, eller vår definition av framgång, typ att man når fram till människor och skapar en känslomässig kontakt. Det är fett fint. Det är väldigt fint. Verkligen. Alltså det är så kul att det blir liksom att, jag tycker det, för mig så blir det ett kvitto på att du vet... Med digitaliseringen och vi pratar om, ni pratar om canceling kultur och liksom, du vet, man kan ta, sociala medier bjuder lätt in till att ta saker ur sin kontext, men att vill man göra det på rätt sätt, så som ni gör det då och kunna bjuda in till någonting som faktiskt är förankrat även utanför den digitala miljön i riktiga världen, så jag menar, finns det ett större kvitto än så? För att jag relaterar verkligen till när den här tjejen sa så här. För du vet när man var yngre ännu en gång. Nu är det jag som... skitsamma. Hon, när hon sa det här, jag vill komma själv. Men jag har lite social ångest och sådär. Då kände jag att det där hade lika gärna kunnat vara jag. När jag var liksom 15, 16, 17. Kanske upp till 20 till och med. Hade mina egna intressen. Och hade jag när jag var 16 velat gå på en konsert. Jag hade 90% av gångerna gått själv. För att det är inte något som någon lyssnar på. Det var liksom fett wack att lyssna på det där. Förstår du vad jag menar? Och jag vill inte att podden ska vara någons gruppintresse. Förstår du vad jag menar? Det ska vara individens intresse. Så att hon ville komma själv. Jag blir så här, du är den som hör hemma här. Inte någon grupp som är här för att det är ballt att lyssna på. Alltså fattar du vad jag menar? Men det är viktigare att knyta an till rätt personer än mest personer. Exakt, så där. Där sa du det. Du är så mes, det är så nice. Nej, men det, jag tror jag tänker väl likadant som er. Det är därför jag har hittat det någonstans, tror jag. För att jag är också på det spåret, just med att besprida lite grann det budskapet. Typ att det finns så många grejer som man kan mäta framgång med på andra sätt än saker som man kan räkna. Exakt. Och just det här...
den mänskliga kontakten och just det att få känna sig, ja, men känna samhörighet kring andra personer och få dela glädje och sorg och tankar med andra kan vara ett sånt produktivt sätt att göra det. Jag tror att det vill bjuda in till fler tillfällen att göra det. Ni ska ha en livepod. När äger detta rum? Det finns inget spikat datum än, utan just nu planeras allt som är runt omkring. Det blir surprise. Det blir surprise, men så fort vi vet så kommer det vara tydligt. Plats är det enda som plats är, ja, det kommer vara i Kista bibliotek. De har ett litet ett utrymme, jag vet inte om du har sett det. Nej, vad de häftigt. De har en liten scen och du vet nej, är det en liten aula sittning typ. Okay. Så att, det kommer vara jättebra tror jag. Men säg till om jag kan vara till hjälp på något sätt vid det tillfället. Alltså jag kan vara högt och lågt. Absolut. Men vi kan ta det off-air också. Hur som helst så vill jag att du är där. Ja, skitkul. Ja, men säg tid och plats när jag dyker upp. Vad är ert... finns det ett budskap med er podcast? Alltså jag tänker mig att ni är lite inne på det. Ni pratar om rätt personer, knyta an, kunna hjälpa andra som varit liknande sitt som er. Vad skulle ni själva säga? Mellan oss, vem är mellan oss för? Vi har ju sagt det, jag vet inte om vi har skrivit det någonstans, men mellan oss är för övertänkare som gillar att djupa sig. Och att det ska vara äkta, nu är jag tillbaka där igen, men jag menar relation, alltså den som lyssnar ska lyssna lika naket som vi pratar. För det är det enda stället vi kommer förstå varandra, förstår jag menar? För annars så sitter ju en mer exposed än det andra och då så dömer man istället, alltså lite så. Är det att man bjuder in till samtal där man behöver vara lite öppensinnad för att kunna ta del av det som sägs? Ja, och redo att inte bara så fatta allt vi säger, men redo att när vi pratar liksom ställ dig själv samma frågor på något sätt. Det sa du så bra för inte så länge sedan. För då kanske man fattar att vi alla är inte så jävla olika egentligen. Det råkar bara vara att vi liksom broadcastar de fulaste tankarna vi kanske har. Lite sådär. Så att det ska vara på riktigt. Hur känner du, Nicky? Men alltså verkligen det du sa. Alltså att jag älskar när folk skriver till oss och säger typ att podden har förändrat dem, att de har vuxit så mycket. Det vi sa om egot har fått dem att ifrågasätta sitt egna ego och typ när det kommer till dating också. Jag nämner alltid dating. Ja, prata mer om dating, för du höll på att gå in på det, men du pratade om självutveckling sen. För det går hand i hand. Berätta mer. För vissa delar av oss själva kan vi inte upptäcka om det inte är i relation till andra. Och till exempel Smitty har varit med mig typ i princip varje dag. Hallå? Hunden. I alla fall, Smitty har varit med mig varje dag i x antal år. Så det är klart att jag utvecklas med henne. Men vissa delar av mig kan inte hon provocera fram. Om vi inte börjar dejta. Om inte vi börjar dejta, ja då. Men när jag dejtar, då sätts jag lite på prov. Och det tycker jag är jättekult. Du ställer dig själv i en position där du tvingas bli utmanad varje gång. Liksom. Verkligen. Jag kan relatera till det att det blir att man har vissa... Alltså det blir att i sådana situationer att man krävs... Att man kanske behöver svara på vissa frågor som man inte skulle ställa sig själv. Just om typ hur man ser framtiden, man planerar hur man ska leva, hur man vill. Vem vill man vara? Vem vill man vara med? Att hur man ser världen. Det är saker som man inte upptäcker. Men det är saker man inte upptäcker på egen hand. Även fast man, hur mycket tid du lägger dig själv på hur du ska tänka, hur du vill och din vision och sådär. Det är genom kontakt med andra som man faktiskt lever verkligen. Också. Men vad... Så här, om det finns någon där ute som skulle vilja göra samma resa som er. Vad är ert bästa tips till... Det beror på vem du är. Och jag tror att vi representerar två olika grupper skitbra. Om du alltid har gått runt och varit den här känslomässiga, intensiva, extroverta, översociala. Då är det mina tips, tror jag, mycket som gäller. Och om du har varit som smitig. Alltså om du har varit spelat livet safe och hållit dig anonym. Gömt dig lite, sagt lite, hellre tyst än att prata. Men också ganska avstängd.
då I'm your girl. Men vet du vad jag tror faktiskt är det gemensamma nämnaren här? Det är att du kan förändras. Ja. Och du är inte den du alltid har varit. Och om du vill, om 5 minuter kan du säga någonting du, som går emot det du sa nyss. Om du tycker så. Mm. Mm. För det är alltid snack om så här hypocrisy, vad heter det? Alltså att hyckleri. Ja, men hyckleri, att man går emot sig själv. Och så här, det är typiskt den grej man fick höra när man var bebbe och typ så här ortens snack, så här, du går emot dig själv, du har förändrat. Men är inte det poängen? Okay. Det är väl det som är poängen, eller? Alltså så här, förstår du? Om allt annat i livet förändras konstant, borde inte exakt du också göra det? Sen kan du fortfarande vara samma person. Det är inget som hindrar dig från att liksom tycka om de sakerna du tyckte om innan. Det är inget som hindrar dig från att faktiskt lära dig tycka om andra saker. Men om allt annat i livet under konstant som vi lever förändras, det borde konstant att vi också förändrades. Verkligen. Ja, men har du något annat inspel där, Smitty? Har du något tips till de som skulle vilja göra samma resa som er och kanske också är sugna på att ta mer plats eller få sina åsikter mer, våga låta dem ta mer plats eller starta en podcast? Då skulle jag nog säga, om jag ska ge ett översiktligt råd, typ gör det för dig själv. I den mån som funkar för dig. Alltså man ska inte så här stressa fram och göra en YouTube-kanal och bara börja berätta alla ens djupaste hemligheter på en gång kanske. För då blir det så här mycket. Men alltså, för ifall målet är att öppna sig, så gör det för din egen skull. För det ska gynna dig. Det ska aldrig vara för att någon tycker att det här är nice. Eller att någon backar det du sa. Eller att någon också håller med. Alltså så. Om man struntar i allt sånt, då är det plötsligt bara en själv kvar. Och jag tror att det är dit man vill nå någonstans. För det är bara vi i den här världen ensamma. Alltså man försöker locka ut Kira. Men Kira har låst i bakom bara. Hon kommer att komma. Kom. Hej Camilla, hälsa för Camilla. Du sitter och pratar. Jag bara Kira är så smittig. Okej, jag såg det var någonting på gång. Jag försökte verkligen hålla masken här. Jag bara, kan du snälla hjälpa oss? Hon smsade Camilla. Vet du vad det värsta är? Camilla har aldrig fått på sin telefon. Oh. Hon är den här jäveln. Okej, hon är som exakt. Jag. Lägger bort den. Så. Tack. Tack, vännen. Viktor sa hej, jag vet inte om du hörde. Han hälsar jättebra. Hon hälsar jättebra. Okej, men det var väl typ det. Gör det för din skull. Och i den takten som funkar för dig. Och det är väl typ det. Nej. Skitbra sagt, kunde sagt det bättre själv. Jag tänker mig att det är så lätt att bli uppslukad i att söka kanske bekräftelse från folk runt omkring, och att det många gånger är en drivkraft för folk. Men jag tror precis som du att när man börjar slå an på de sakerna som är viktiga för en själv. Det verkar som att hörlurarna har dött, så vi har lite tekniska problem. Jag gör som så att jag tar en kort paus och så ringer jag upp med tjejerna igen. Vi är strax tillbaks. Vi har kommit hela vägen in i mål, och jag tänker att vi ska försöka knyta ihop den här säcken. Det har varit superkul att ha med er, och stort tack för alla de råd och tips som ni har delat. Det har verkligen varit heart to heart. Vad händer nu? Tack själv. Kiro är tillbaka och Camille i sin handduk på huvudet. Kiro, men hon kanske kan få sitta. Men jag tänker med att det kan inte bli mer äkta än att det blir ett sånt avslut. Så jag tänker låta det vara kvar faktiskt. Ja, sanning. Men det har varit skitkul att ha er här. Det känns som att ni har pratat från hjärtat. Och det uppskattar jag. Och förhoppningsvis de som lyssnar också. Att ni inte har lämnat någonting ut, utan ni har sagt allt som det har varit. Finns det någonting som ni vill att jag skulle ta upp innan vi stänger ner det här samtalet? Är det någonting vi har glömt idag? Är det någonting ni vill ha sagt? Nej, jag tycker att det här har varit jättebra. Jag tycker att du har styrt samtalet otroligt bra. Jag och Smitty är ju jätte så här, flamsiga typ. Och vi är typ mest kapabla till att prata med varandra. Ja, det blir inte, alltså så här, det,
får man säga så. Det, man är aldrig 100% nöjd, jag i alla fall, när man blir intervjuad. För då drar vi på masker och bara pratar om oss själva, använder samma fraser som vi var, alltså du vet lite så. Men du har verkligen dragit ur, du har dragit i rätt trådar, om du fattar vad jag menar. All right. Så att det har varit skitnice för oss också faktiskt. Mig, mig har varit nice för. Men alltså jag tycker ju Victor är så jävla reko snubbe. Ja, men du är ju det. Jävla hunden alltså. Okej, okay, bara för tidigare, vad är en reko snubbe? Bara en cool cat som gör sin grej. Som gör det bra. Inga frågetecken, inga konstigheter. Det är bara väldigt tydligt. Liksom. Någon man vill stötta på i affären. Ja, 100%. Gud, ja. Jag uppskattar det. Och likewise, det var ju superkul att få med er. Jag hoppas att vi ska ha mer med varandra att göra. Skulle det vara någonting så hör av er. Så jag tänker mig, oavsett, att vi ska få chans att styra upp någonting trevligt här. Jag har faktiskt planerat en barbecue som jag tänker att jag ska bjuda in till. Så ni kommer vara på den listan också. Nice. Vart hittar man er då? Om man vill lyssna in lite mer på mellan oss och allt som ni gör där. Man kan lyssna på Spotify alltid. På SoundCloud finns vi. Alla sådana där. Ja. Apple Podcast. Ja. Sen finns det ganska så här konstiga hemsidor som också laddar upp dem. Jag vet inte hur, men de hamnar där. Ja. Om man googlar det så kommer man hitta så här någon shady hemsida där det finns också. Men om man vill prata med oss så är det alltid på Instagram. Ja. Mellan oss Instagram. Podden. Mellan oss podden på Instagram. Och där är alltid... Ja. Så att vissa veckor är det jag och vissa veckor är det Nicky. Men båda kan man prata med. Super. Nej, men fantastiskt. Och ni hörde det. Vill ni komma i kontakt med Nicky och Smitty så in på Instagram. Följ mellan oss. Vill ni höra mer av deras avsnitt, gå in på Spotify och kika in mer av det som de har lagt upp där. Mitt namn är Viktor. Jag tackar så mycket för att ni har varit med idag, tjejer. Vill ni säga någonting sista innan vi säger hejdå? Tack, Viktor. Stort tack. Hörrni, mitt namn är Viktor Hedman. Kolla på Untold Stories. Vi ses i nästa avsnitt. Tills dess, må bäst in på YouTube-kanalen. Följ, prenumerera och kommentera om det är någonting som ni vill veta mer om i nästa avsnitt. Vi ses då. Ciao. Ses.